Varmt välkomna till naturen. Varmt välkomna till Smedjebackens kommun, Sveriges skogstätaste kommun. Under det gångna året så är det många som har hittat ut i naturen eller möjligtvis tillbaka till naturen. På allmän uppmaning har vi alla umgåtts utomhus i vått och i torrt. Många är de som har besökt de lummiga skogarna och de vackra vattendragen runt om i vår kommun. Bortom allt det där fängslande gröna och blåa finns vår fantastiska konsthall. Konsthallen Meken. Här i Valsverkets gamla mekaniska verkstad så är det nu en plats för konst, skapande och för möten. Meken är en självklar del av vår stolta historia med bergsbruk och järnhantering. Naturen runt om oss med bergen och skogarna har använts för att omformas till järn och till stål. I år möter den här industrimiljön återigen naturen. När årets sommarutställning i Meken tar sig an temat Tillbaka till naturen. Det är en utställning som bjuder på måleri, skulptur, video och småskalig odling. En fantastisk utställning som vi alla kan få ta del av. Jag vill framföra ett tack till alla medverkande konstnärer, alla som har hjälpt till att få till den här fina sommarutställningen på plats och ett särskilt tack till Mekens verksamhetsledare Alexandra Jaros Laszlo. Vi längtar nu alla efter att kunna få öppna upp vårt samhälle mer och mer. Och jag är väldigt glad för att vi i år kan öppna upp med en sommarutställning som heter Tillbaka till naturen. Och förhoppningsvis så får verken i den här utställningen oss att öppna våra sinnen och ta till nya perspektiv på tillbaka till naturen. Varmt välkomna ska ni vara till Meken. Och varmt välkomna nu att möta alla de konstnärer som medverkar i årets utställning. Utgångspunkten i de här verken har varit att befinna sig lite under marken. Jag har dels min ateljé som jag har, den är en halvkällare så att när jag sitter ner så har jag liksom ögonen i markhöjd ungefär. Sen i ett annat projekt så tog jag hem ganska mycket så här virke från en brädhög som var en skrothög liksom. Och det virket var nog lite angripet av larver eller maskar och så. Så att efter några månader så började det liksom knapra i hela min ateljé. Och då var det som att jag så här förstärkte den känslan av att sitta under marken. Att höra att maskar liksom äta runt omkring en. Jag tycker att det är väldigt intressant med hur vi människor kanske ofta ställer oss utanför. Och då också att ha ett begrepp på vad naturen är blir väldigt svårt. För att då blir det som att man ställer sig utanför och kollar på någonting. Och inte ser sig som en del av det kanske. Verket som jag ställer ut här på Meken i sommar, det handlar om att sitta eller utforska sittandet. Och det tar avstamp i en tid som nybliven mamma för min del. Men det är ju annars en väldigt generell sak vi gör och kanske borde göra oftare på ett sätt. På ett mer omedvetet sätt kanske.
utan att det har ett syfte att sitta framför något eller att sitta framför datorn till exempel. Där kommer det ju till en distraktion hela tiden. Men det jag vill göra i utställningsrummet är att bjuda in till att sätta sig fast mer förutsättningslöst. I den perioden som nybliven mor så sker ju en otrolig biologisk process där det är så mycket som ska funka. Och särskilt med vårt lugn och ro-hormon som liksom frigörs när vi klarar av att ta det lugnt. Och det kan ju låta som en väldigt enkel grej, men kan också vara en stor utmaning helt enkelt. Jag ställer ut en film och två skyltar, en lite större och en lite mindre skylt. Och material på skyltarna består av anteckningar och illustrationer och en karta. Och filmen visar en undersökning vi gjorde på plats som jag gjorde tillsammans med Evelina Mohej. Ja, men jag tror det började med att vi ville liksom närma oss naturen som finns i vår liksom omedelbara närhet liksom i staden. Och vi insåg väl att det inte gick, att vi försökte klättra upp i träd och sen så gick inte det. Det var mycket svårare än vi trodde. Och då till slut så började vi bygga en konstruktion för det, som skulle hjälpa oss liksom att nå liksom naturen. Och den där konstruktionen blev liksom den blev ju kvar liksom som en skulptur. Och jag tänker att att sådana skulpturer eller liksom konstruktioner ser man ju överallt i staden och i naturen, att folk har försökt liksom nå någonting eller spendera tid på plats och sådär. Jag tänker att det är någonting som jag tycker är liksom ett intressant fenomen. Naturen är ett sånt där begrepp som jag tänker är lite svårt att liksom svårt förhålla sig till. För naturen kan ju vara antingen är det ju det som inte människan påverkar eller liksom det som är liksom fritt från våran påverkan. Och den naturen finns ju inte kvar längre. Det är ju en sån här gammal förståelse av natur. Och då kan man istället se natur som att vi är en del av naturen, och då är naturen allt. Och då blir det också lite så här svårt att liksom förhålla sig till. Jag målar fragment kan man säga som jag får syn på. Det kan vara delar av någonting annat. Jag målar väl i princip det som jag får syn på kan man säga. Det kan ju vara att man får syn på något bara i ögonvrån lite. Eller att man ser en bild av någonting och intresserar sig för en detalj av den bilden. Eller det kan vara hur ljuset faller. Kan man skugga? Kan man spegling? Eller det kan vara något som man bara, en fina bokstäver som man får syn på. Jag tycker om bokstäver mest. Och de, ja, både själva formen på bokstäver och sen att de betyder något som man, de kan betyda något. Men de kan bara, de är mystiska, jag gillar dem helt enkelt. Gillar bokstäver. Jag vill måla sånt som inte går att uttrycka på något annat sätt. Och det är därför också svårt att beskriva vad det är
för någonting. Det är ju liksom själva orsaken till att man skulle vilja och behöva måla, så är det ju att man inte kan säga det. Men så det som jag tänker på, det som jag försöker undvika om jag ska säga så när jag målar, det är att försöka göra det begripligt, försöka förtydliga eller försöka liksom, nej men få se, det här såg inte riktigt rätt ut, eller ja, låt det bli och göra något åt det, för det är liksom inte det som är meningen. Time in our animations is actually essentially informed by our studies in history at the university. I remember one of the first lectures, it was some sort of introductory course to cultural history in early 90s at the university, and the professor was talking about Fernand Braudel's idea of multirhythmic time, and I had always been interested in history already as a teenager, but always thought of it as your typical like deterministic and linear fashion. And but the moment I heard about this like how time moves in different rhythms which still happen at the same time, I immediately got that idea of time and history, and it was a huge revelation to me because it made so much sense, I think, much more sense than the everyday notion of history that we have in Western culture.